allihopa och välkomna till ytterligare video från mig, Lukas Gummelsson. Vi är igång återigen med en dansbandsfredag. Helt underbart ju, och såklart att få kunna lyssna på lite dansband och dricka rock återigen. Jag hoppas att det är helt underbart med alla er, för mig, med mig så är det jäkligt bra. Och vi har ju köpt in ett helt nytt lag som är galet. Ni har säkert sett det på min Instagram, gå gärna in och följ mig på Instagram om ni inte gör det redan, Twitter, allting. För jag laddade upp laget där lite tidigare, så oftast får ni lite sneak peek om ni följer med det. Och så ser jag att det är många av er som inte subscribar på min kanal. Det är över hälften av er som inte subscribar när ni tittar på den här videon. Tryck på subscribe-knappen. Håll ju inte. Och like också. Kan vi få 500 likes på Dansbandsfredag? Det tycker jag är värt den. Ja, vi kan ta en titt på laget då som vi har. Och vi drog ju en röd de Jong som vi såg igår. En röd de Jong som vi även skulle kunna säga faktiskt. Det lät ju lite roligare nästan. Så har vi även en röd Jesus Navas här. Och ja, han är ju riktigt, riktigt bra, men vi har ju redan Sambrotta. Vi köpte ju in Maldini, va? Och han är ju otroligt fin. 2,5 mille, han är ju uppe på 2,7 redan. Bästa backen i spelet, helt otroligt faktiskt att lira med. Älskar honom när jag har lirat med hans prime moments i Allsvenskan, och han har varit helt galen. Sen har vi en Lucas Vázquez också som vi har tagit in här. Jag satt en engine på honom och jag tycker att det är en ganska bra kemistil. Och jag ska visa lite hur jag tänker med tactics och sånt där. Vi har även fått in Cantonado såklart, som ni har sett, 6 matcher. Jag känner så här när jag har lirat lite med honom i Rivals, att jag hade förväntat mig att han skulle vara bättre. En, alltså, för jag just nu känner jag en stor skillnad mellan det här kortet och midden faktiskt, som är skvärlig. Men grejen är att det här kortet är ju typ som en mid Cantona fast med engine på redan innan. Och sen så lägger man på en till engine på den i princip. Anledningen till att köra engine är för att få upp agility och balance. Man skulle kunna kanske köra högt till och med, eller till och med köra jägare. Men jag kanske ändrar det så att vi får bättre finishes och sådär, och lite bättre pace. Men så här lirar jag i alla fall. När vi kikar lite på tacticsna, vi har två olika formationer beroende lite på vad jag möter. Så vanligt har vi 4-3-1-2, press efter possession loss, och sen 6-6, balanced 5-5, och sen har vi 3 i hörner och frisparkar. Och sen har vi då Kaká, Nedved, Cantona, De Jong på mitten, och så Lucas Vázquez till vänster på scen. För han är ju en väldigt, väldigt bra scen faktiskt. Och så har vi SCM och Sambrotta och Davis och sådär. Instructions, get in behind for our forwards, och sen stay forward på vår cam, och sen bara cover center på våra inmittar, och stay back while attacking. Och det här är en formation, den där taktiken använder jag typ på nu i Weekend League, och den är jätte, jättebra. Men möter vi någon som är bra, så har jag en 4-4-2 nu liksom redan gjord, och vi skriver den här till 3-3 här. Men då har vi en 4-4-2 här med Cantona och Kaká på topp. Lucas Vázquez ute till höger. Det är så skönt med honom att han kan lira både ytter och in i mitt. Och Nedved på vänsterkanten, De Jong och SCN på mitten. Och sen har vi, ja, samma backlinje såklart. Och så bara get in behind på våra forwards, precis som jag gör i Allsvenskan i princip. Och sen har vi cut passing lanes, stay back while attacking, cover center på mina två innermittar här. Ingenting på yttrarna, och sen bara stay back while attacking på våra yttrar. Så var det inte svårare än så, i alla fall, att spela som mig. Tycker vi hoppar in i Weekend League då. Vad fan, vad har vi sålt? Åh, jag har glömt att visa en grej som jag vet att det är många av er som frågar det här faktiskt. Och det är, Lukas, hur gör man boogie down? Så här är, jag vet inte exakt vad den heter på svenska, men det ni måste göra är att gå in här, och så player celebration, och så tar ni boogie down här, och så trycker du cirkel. Om det är så att ni inte hittar vad den heter på svenska, jag vet inte exakt vad den heter på svenska, så gå in, starta spelet på engelska, köp boogie down på marknaden. Man gör ju det, ja, ni får lista ut resten själva. Just det, vi har Courtois i mål också, vi sålde igår, check, vi har Courtois i mål. Rottan som man även kallas, vi gillar ju inte Courtois, det gör vi ju inte, men han hade ett bra kort. Och kolla här, Sweaty Rat United. Kolla lagen man möter, alltså. Vad är det här? Mitt lag är galet, men folk är också galna då. Typ den här Ederson, det sjukaste jävla spelare jag varit med om. Fan, inte okej. Okay. Då testar vi och ser vad vi kan göra här då. Map 3MC, okej, okay, men come at me bro, som man säger. Kolla på Lucas Vázquez. Ah, det är så fint. Nedved då? Nej, men varför springer offside Nedved? Kolla på Kakan då. Oj, oj, oj. Ja, det är, vi har verkligen kommit in i den här galna delen utav året när alla spelare har 99 allt typ. Men det är lite nice ändå att de inte utsatt sina season-spelarna alldeles för bra. Så att, ja, vi har ändå lite utrymme för bättre spelare. Jag är taggad på att spela FIFA, alltså. Jag tycker FIFA är jävligt skoj nu. Jag gillade inte det här spelet, alltså så här hela vintern typ. Men nu tycker jag att det är liksom jävligt skoj att lira faktiskt. Så det hade varit så jävla skönt att dra en 30, så vi kunde få lite coins till våra temalag. Alltså, jag bryr mig inte så mycket om jag får spela med R9 och sånt där. Jag skiter i det, men jag vill ha lite coins över så vi kan göra våra temalag. Och vi behöver ju typ dra en topp 200 under ultimatum, och som är typ garanterat 10 miljoner. Maldini, vilken spelare. Vad fan var det där då? Ja, jag tror han satte den. Vad fan är det som håller på att hända? Nej, det är lite för enkelt där ändå. Det måste jag ändå känna. Alla har ju en Frenkie de Jong, men ingen som har honom röd. Då jag. Haha. Helt sjukt att jag inte fick en röd varann nu när jag hade honom. Cantona då?
kanterna. Ja, ah, det är så fint, det är så vackert. Och Essien då, Essien, nej. Vad är det där för jävla brytning från Hans Frenkie de Jong? Det är inte okej, okay. Jag håller inte. Vad fan var det där? Ännu värre. Fan, är det för jävla delay då? Det känns som att det kommer bli en tuff weekend när man möter så många bra lag, alltså. Folk kan verkligen börja få ihop lite coins nu, liksom. Åh, oh, det är den jävla Ederson, alltså, han tar ju allting. Han är, alltså, han är den största omamasiten av alla. För man packar honom själv, han är inte värdigt skit. Kan inte lira med honom själv, för vi har framförallt en Varann. Men han gör allting bra för alla andra. Där har Nedved. Där har Cantona. Där har vi den, 1-0 Cantona. Vilken spelares. Nedved då. Ni säger att Nedved är outdated. Ni kunde inte ha mer fel. Kolla på Pavel. Han vill vara kvar i gamet. Titta nu, vi bara, ahä, vad fan var det där då? Nu då, nu då. Essien, let me smash. Och så drar han vänster. Se inte att offside Lucas Vasquez. Det är fan helt otroligt om det är det. Cantona då, vi drar en random bridge. Åh, det är sådär, det är sådär. Bicykletan den där så att den studsar på mig in till en, ett inkast. Vad fan är det här då? Ja, vi är så nära på att kliva förbi hans jävla Kunde för 40k som är, ja, bra. Nu då, nu då. Essien, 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 smash it då! Ja, men vad fan, för det är inspark på den också. Men vad fan. Ja, vi leder i alla fall, vilket är det positiva, men det här kommer bli en tuff weekend. Jag känner det redan nu vad svettigt det här kommer vara, så alltså, lira hela den här weekend när folk har så här bra lag liksom. Jag tänker så här, men jag bara tittar på mitt lag, jag bara, hur fan kan jag förlora med det här laget? Men alla lag man möter är ju lika bra. Ja, men snälla skjut. Det där måste ju vara mål. Kanske var en reverse elastico lite för mig. Han kan inte skott finns tunnla mig. Ja, vi får den Maldinas, vilket spelares. Där då. Nedved. Nej men snälla bubbis. Ja, ah, Cantona vinner tillbaka den. Ja, ah, men vad fan det är Jong. Ja, ah, det är Fjong alltså. Det är Fjong. Cantona då. Oh, det går löst. Det är så snyggt ju. Cantona har två baljer. Så jävla bra va. Nu då Kaká. Nej men snälla bubben. Vad i helvete får han straffer? Ha, Cruyff då. Ah, det är klart man går fel håll och så får han ett gratis mål. Han gör inte piss, jag tacklar inte. Han är inte först på bollen. Han bara ramlar och får straff. Där har han så kakat. Nej men snälla. De här AI-brytningarna alltså. Slut är det väl i alla fall nu, ja. Ah, bra. Ja, då kör vi då. Vi trummar vidare. Lucas Vasquez ändå. Vi har ju ändå fina avbytare. Vi har en fin, fin Marcus Alonso uppgraderad såklart på bänken. Och sen har vi ju en Vidal fortfarande. Ja, men vad fan var det? Ja, det är straff. Ja, okej, vi tar den. Kunde rött kort också, domaren, eller? Ja, men fan en tillsägelse på den. Det är ju fan slakt. Ja, ska Cantona sätta ett hattrick eller ska Kakan kliva fram? Vi drar den i mitten. Jajamän, där sitter den. Åh, vad skönt, 3-1. Tar vi bollen med De Fjong. Alltså, De Fjong har haft en bra start alltså, i klubben, det tycker jag. Det var skönt att få in de där Kimmich-coinsen till, ja, på grund av De Fjong. Nej, straff igen. Det där är ju mer straff än någon av straffarna i den här matchen. Ska man köra en engine eller är det ankare som gäller på De Fjong? Jag tycker fan han känns lite småklumpig i alla fall. Men det är ju såklart connectionen också. Maldini, titta vilken lirare alltså. Så fint. Och där och nu då har han hattrick i Cantona. Let's go. Det är så fint. Okej, okay, vad är det som håller på att hända? Det här spelet alltså. Det här spelet. Det här spelet. Han gör ju inte ens någon fint liksom. Alla bara, sesam öppna dig. Kaka! Nej, men vad är det för räddning när jag ser då? Nej, det kommer inte bli mål för det är ingen som vill lägga in den i mål. Kaka! Jag ser igen. Nej, han är offside, eller hur? Aj, så jävla svagt nätet. Fan håller du på i nätmaskerna håller på för? Nej, men vad fan, det ska gå till Kakan. Kom igen nu, Nedved. In i matchen. Där kör vi då, nu då, Cantona. Han är så supremma man kan bli. Och så chippar vi med perfekt timing. Och så är det golas, 5-2, underbart. Nej men om vi ska ge Jesus Navas en chans kanske. Fan att man fortfarande kan spela Rooney ändå lite intressant. Nej, vi är Vidal. Vidal får kliva in på mitten. Cantona, vilken lirare. Är det 4 baljer han har gjort, eller är det 5? Har gjort alla mål. Tror fan han har gjort det va, förutom Kaká som gjorde mål på straff. Ja, jag är helt otrolig, Cantona. Säger folk att han inte är värd 3 mille, då säger jag, ha, nej, det är han. Där och Kakan. Och den där lägger vi in i öppet mål, 7-2, underbart. Det är så vanligt, vi får inga rage quits i Weekend League längre. Nej, domaren, nej, det var bara en liten tackling.
Helt otroliga mål han gör, alltså. Det är så jävla BS i hans mål, så det är fan helt sjukt, alltså. Ja, vi hoppar in i nästa match. Kantorna! Det var snuskigt faktiskt, det var snuskigt. Nu hoppar vi in i nästa match. Och det verkar till och med som att vi har fått vår Oblak såld. Och det är ju fint. 134 000 fick vi från honom. Åh, nej, det är bara fortsätta pumpa. Vi vann med 10-3 tror jag totalt i den här matchen. Men vi fortsätter att köra här i Weekend League. Det är skoj att lira. En jävla Michael Owen, alltså. Fan, en Owen moment. Det har man inte sett, alltså. Aldrig sett det där kortet. 444 000 kostar han. Fan, han är dyr. 5 stjärnor i week för. Fan, det är ett bra kort ju. Ha. Såg ju nästan ut som ett roligt kort att testa när man kör Liverpool-laget. Alltså jag ville ju verkligen göra det där Coutinho-kortet, men det kom så fel i timingen med att vi gjorde Cantona. För Coutinho hade varit så bra i Liverpool, Interlag, Barcelona-lag liksom. Där kör vi S igen, mycket bra. Och så hittar vi Pavel! Ha! Ingolas och Pavel Nedved, vilken livare. S igen, vilken grab. Vilken grab. Han bara knuffar undan Mendy. Och bara springer ifrån Mukiele. Kolla där, Vasquez. Nej, men hur kan den här gå till Frenkie de Jong? Ah, så han brottar nu för Bell. Oh. Där har vi den. Åh, vad fin löpning, Nedved. Och det är 2-0, Pavel Nedved. Han är så fin. Kaka, titta där. Grabben kan. Nu då. Och så in med den snabbt. Nedved igen. Då kan han göra hattrick. Bam! Vilket skott, Nedved, alltså. Åh, vad fin han är. Hattrick på 12 minuter. Nej, men det var kul att lira Liverpool-anfall med Suarez, Owen, Daglish. Har jag glömt någon där? Ian Rush, kanske. Jag lirade med honom för Liverpool-laget förra året. Det var rätt skoj faktiskt. Vad skönt för Rage Quit. Vi hoppar in i tredje matchen. Då kör vi då tredje matchen, The Good Boys. Okej, okay. Det är mycket La Liga-spelare. Rashford har honom, eller Trashford som man heter. Benzema, Vasquez. Det är ett bra lag, alltså. Man vill ju ha den där besakan, alltså. Det är, jag kan inte säga att jag är... Ja, man är lite av i stema. Ska vi se den här Suarez då, då? Hur pass bra han är. Det ryktas ju om att han är en fin papito. Den här jävla Trashford, alltså. Han är så bra, men vi har en varann som är bättre. Courtois, upp med bollen. Frenkie de Jong. Kör Lucas Vasquez. Ja, men den där måste vi kunna passa bättre. Kaka. Ah, vi är så nära. Vi är så nära, domaren. Jag vet att du håller på med domaren. Bara massa jäkla cancel och kroketa. Så onödiga finter från den här grabben. Ja, men vad gör min varann? Ja, min Davis bara får kliva in och bara smack. Där, nej, men den är ju så fin. Det är så bra timing. Han gör inte ett piss för att blocka undan med det. Han markerar inte ett skit själv, men han kommer ändå undan med det. Det är därför det är så bra att Cantona är djupled, för han är så stark. Kör vi då. Kolla på Cantona. Kolla på S igen. Aj, det är så nära ju. Vi sprang bort oss med en mittback där, men det visste inte han. Var ingen koll. Det är så svårt att göra mål mot folk som nu har jättebra försvarare, för att försvararna gör allt åt dem. Nedved, nu då? Där har vi den. Underbart. Den måste vi dansa på. 35 minuten. Pavel Nedved. Men Maldini, vad hände där? Maldini, han är ju tillbaka ändå. Så han är så jävla kung. Nu då, Vasquez. Nej, den är så fin. Trippier hänger inte med återigen. Så nära, nickar till Nedved. Nej, han får ut den. Alltså han kan ju inte få tackla 3 gånger. Hur många chanser ska han få liksom? Nedved då, straff. Straff, han måste, är det rött kort också? Det är ingen rött kort på den. Ja, vi chippar den här i mitten. Nej. Då kör vi då, tredje matchen Weekly. Kan vi ligga 3-0 snart? Nej, det är så otroligt usel connection, alltså. Där då, nu då Nedved. Nej, och så stannade jag, men nej, det är så nära. Mer då, Frankie. Åh, vilken block. Nu då. Åh, vad fan var det där då, Vasquez? Den träffar inte ens planen nästan, alltså. Tänkte jag säga. Ja, men blocka han den, alltså. Autoblocken på den är brutal. Nu då, Cantona, snälla. Där har vi den, äntligen 2-0. Erik Cantona, vilken spelare. Nedved sätter trean också, underbart. Nu är du GG, tror jag, hörru du, Luke. Nu springer vi, Nedved. Ja, vi sätter in den. Titta på Cantona, han är med. Det är mål, det går alltså, vi dansar på den. Nej, det är, vi får inte ens dansa, han hämtar bollen för fler. Cantona, det är GG, 100% i alla fall. Och jag får tacka för att ni kikar på den här videon. Glöm inte att ge en like och att subscribe på min kanal. För mycket, mycket mer sånt här i framtiden. Ha det så bra, allihop.